Hallå! Det är min vän, Peter. Peter, hur mår du? Jag mår bra. Mår bra. Oh. The time is running, but... On svenska! Jag mår jättebra. Jättebra. Vadå, underbart att få träffa Marion. Träffa Marion för arbetet. Slutet. Nej, men jag har ju tur. Så jag, tur. Jag jobbar först på eftermiddag. Så jag behöver inte gå upp tidigt på morgonen. Läser du nyheter? Nyheter. Dagens nyheter. Dungens värld. Ja, det lyfter alla. Två tagar. En historia. Historia. Tungens värld. Kan vi inte prata på riktigt? Skit i ja. Det är mitt god svenska. Skit i ja. Korrekt. Det är en problem. Ja, det är bäst. Dora, mina friend Sean Harrigan on Hollywood. Du är similar. Det är min frun. Sean Harrigan. On Hollywood. I know. But de amerikanska män sin är nitt god. Nitt god. Åh, det är inte bra. Inte bra. Det är då. Skit i allt. Skit i allt, ja. Jag tycker det var så kul. När de spelar. De filmar liksom hela. Aha. Ah ja. För ett var en fråga män som hatar kvinnor. Jag hör. Stig Larsson. En bra man och det inte bra. Be careful. Ja. Stig Larsson och dog. Jag kan inte med. No, I see. Hjälpen. It looks very clear to me. Ja. My age. Ja. Nej. What can you think? For young. Too young. 20. But now I see. I lost my hair. Det är bra. Ja. It's a good sign. Good sign, ja. Du är man. When I get older, losing my hair, yeah. Many years from now, yeah. You be older too. Yeah. You never lost your hair. Oh, yeah. Mm. Yeah. Oh. Music. Älskar du Lisbeth Salam? Det är man som har fått kvinnor. Ja, jag har sett filmen. Men... Sett filmen? Mm. Det är mer man. Nytt. How do you say enough? Gnug. Enough. Jag har fått nog. Fått nog från. Nytt gnug. Fått nog. Inte värre. För du menar. Som han för kvinnor. Jag älskar kvinnor. Jag älskar kvinnor. Det är bra. Det är god position. And the controversy. It's a good start. Yeah,
Säkert du kontroversialiska. Possibilitet. I think in your world sounds like you are everything in Dungen and man som hatar kvinnor. Man som you like the Swedish thing.